ljuset. Ja. Men vadå, sa de att de inte trodde att de kunde öppna moln? Goddagens! Goddagens, goddagens! Vi är på Arlanda. Och vi ska till Alperna. För att köra puder. Det här är helt sjukt, jag är så jäkla taggad. Ja, alltså det är så mycket snö, så det är mer snö än mig. Och mig nästan tillsammans. Nej, men det ska snöa 2,5 meter. Totalt, på jag tror det är 6 dagar och sånt. Så vi kände att vi bokar biljetter och så drar vi bara. Vi var uppe i Åre och det regnade där, så nu drar vi till snön istället. Ja, vi drar då. Ja, då drar vi. Hej, Truls pussas för sin tjej. Jag är avundsjuk. Erik, vet ni vad? När jag och Erik körde hem igår så körde jag och Erik med hans tjej. Vi tittade tillsammans. De satt i baksätet och hånglade hela vägen typ. Ja, nu åker vi till Alperna. Man, nu får vi bara inte missa flyget. Jag känner att vi har lite bråttom faktiskt. Det känns alltid så här när vi ska köra resa tillsammans. Just det, jag har ingen batteri. Vet du vad klockan är, Truls? Typ klockan är 10:01. 10:01. 10:01. Ja. Och vi ska åka. När flyger vi? Nej, 2 flyger. Jag vet inte vad som händer nu. Har du några grejer kvar att packa om? Jag är klar. Du är klar. Jag har lite. Får man ta sånt då spade på planet? Kniv och gevär också. Okej, vi har 2 bagage. Vi har köpt 1 bagage. Och så jag undrar om vi får in båda bagagen. Vad tror ni? Ja, det borde ju gå. Vad tror du? På ett och samma eller? Nej, men liksom, vi måste ju köpa ett extra bagage nu. Ja. Här. Ja. Och det, vi ska flyga om ja, en timme typ. Ja. Tänk om de bara, nej tyvärr det går inte nu. Vi får inte med våra skidor då. Kolla på den här. Erik! Hallå. Är det bra eller? Det är bra. Nice. Är du peppad? Ja. Nej, du är trött. Erik är väldigt, väldigt trött idag. Ja, men vi körde hela natten igår för att komma hit. Hur körde ni? Vi börjar klockan 17:30 från Åre. Oh. Så vi kommer fram klockan 3 på natten. Ja, jag är svinpeppad. Ja, jag gick i säng 2, men det gör ju ingenting. Ja, men vi ska åka pur. Alltså, vet du hur mycket snö det är? Ja, det är vi snöar över bilarna, Erik. Alltså, det är platt på parkeringen. Anton har inte så mycket VIP. Han står längst bak i kön. Alltså, han har stått där länge nu, Truls. Kan det vara krångel? Nu står han där och betalar med kreditkort. Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Kusten klar. Ja, oh, gud vad skönt. Då fick vi mer pixel och allt. För mina pixlar ligger där, jag vet inte att mina pixlar ska bli... Okej, nu sitter vi där på max. Ja, kan ni gissa vad klockan är? Klockan är 14:00 och vi boardar 14:05. Vi är inte på maten. Och vi väntar på maten. Men jag har den här strategin, man går alltid på planet sist. Alla, jag sitter och väntar. Sen när det är boarding, då är det 15 minuter senare kommer Truls. När Truls blir den här ding dong dong. Kan vi vänta. Truls Mörfält. Nej. Men vad är det? Men jag tog ingen frisk burgare. Jag tog någon chickenburgare. Vad sa du till henne? Vad tog du för något? Frisko. Frisko. Ja, här frisko. Har du en frisko. Ja. Vad var det jag fick då? Jag fick en fiskburgare. Det bästa att du skämtade. Nej, Anton trodde jag sa fiskburgare. Nej. Grabbar. Det är gott, eller hur? Ja, de har bränt den också. Mm, tack, Max. Det är mycket snö det är. Alltså, jag har hört att det är ett sick. Ska vi lägga in en bild från Emil, vår kompis, som har varit och puder. Det kommer en bild här. Det är helt stört. Perfekt med YouTube. Att man bara kan slänga in skit. Det går inte när man berättar en stor bild. Nej, jag älskar. Jag har ju en kameraman nu, så nu kan vi få mycket specialeffekter vi vill. Ska vi visa lite Olles specialeffekter? Bara göra det jobbigt i retifieringen nu. Olle, gör du några effekter? Nej! Oh. Jag bara, vem är det som kommer så nära mig? Vi har tagit upp typ 5 hyllor, känns det som.
Hur ska det här gå ihop? Det är våra väskor som ligger på deras. Är inte lite skönt att vi har med eller? Jo. I sån relief att bara sitta här mamma. Nu kan vi njuta. Ja. Men sen är det en hemresa också. Den tänker vi inte på nu. Då är det byte också. Nej, vart då? Jag vet inte. Och det är kort byte. Hur tänkte ni, Truls? Men ska jag gå in i den här? Man måste vara mindre än vanligt. Men, för det här är en... Det här är en godkänd kaminväska. Ja, du kan ta ut lakanen. Truls, fokusera på att ta ut lakanen nu. Okej. Det är inte så många lakan. Ta ut hjälmen då. Kommer in. Nej, det är julen som är. Ska du in här? Nej. Kolla, bra, snabbt jul. Yes. Lilla bubben. Jag är lite flygrädd. Jag behöver hjälp. Okej, det är nu flygrädinnan kommer bara. Ursäkta mig, du måste ta av hjälmen. Men om vi kraschar då? Jag är hjärnskak. Just det är ömtåligt det här inne. För då är det Erik som ska på sig. Ja, precis. Ja, just det, Erik. Sätter du på ditt säkerhetsbälte? Ja, men du är säker. Du är säker i alla fall. Lite för säker igen. Tar du av dig igen eller? Men du är gullig. Jag tror kusten är klar. Brokusten är klar. Va? Brokusten är klar. Ja, hon gick förbi. Ja, hon nämnde inte hjälmen. High five. Hallå du Erik, vilken ful kille det är som sitter på andra sidan där, kolla. Erik och hans polare, hans alter ego. Precis. Just det, akta dig. Första klar. Nu sitter vi och väntar på Emil. Och vad ska Emil göra? Han ska köra oss till hans hem där vi ska bo. Nice. Tar är väldigt snäll och låter oss bo där. Ja, verkligen. Nu ska vi träffa honom snart. Mm. Han är duktig på skidor. Ja, skitduktig. Det ska bli så roligt här. Shit. Finansierade liksom. Emil! Så sett kring oss och satt med en pelt. Han är inte här. Så här är man merch. Vad är det han tror? I bilen. I bilen. Emil är här. Ja, precis. Nu har vår kompis Emil kommit. Så nu ska vi försöka hitta honom och packa in allting i bilen. Jag sitter på sin koll. Emilio! Nej, jag har bara kört bil i 3 timmar, det var skitkul. Alltså folk är det 40 på 100 varv. Varför? Det är dåligt underlag. Den här regnar det, men resten är liksom så här mycket snö i mitten av vägen. Typ. Så bara så... Alltså det är så mycket snö i mitten på vägen alltså. Det är stört. Emil, alltså hur bra är det? Ja, det är bra. Det är bra. Det har ju kommit en halv meter till idag. Så en halv meter till idag? Idag? En halv meter idag? Nej. Jag tror en bil idag. Det är bra. Så här, det har kommit en halv meter inte tillräckligt. Liksom. En halv meter måste komma en meter för att Emil ska åka. Igår var det lugnt. Okej, idag men får du träna på lavinerna? Så att vi inte liksom fuckar oss. Vi får väl se. Jag tänker ikväll så kan vi ju testa. Vi testar. Vi får, vi får ta lugnt och åka i skogen och så. Typ. Ja, jag vill inte. Alltså, idag var det ju, alltså idag var det extremt. Vägen, alltså när jag kom och körde hit också. Vi stannade, vi ser den vägen. För helt plötsligt stod den inte att köra hit längre. För att det var så här, det var lavinfara på vägen. Jag var. Satt ju där och startade 3 olika GPS och alla sa att det inte gick. Och sen så helt plötsligt gick det så här. Ja. Okej, men då tar vi lugnt. Okej, men du. Det är bara peng. Men det här. Nu är det Anna. Jag hade den på mig på, i filmen på planet. Fan vad gött. Men skit. Fortsätt att ha den på sig. 1 timme och 36 minuter ska du ta hem. Oj. Den sa det på vägen hit också, det gick inte så bra. De prankade. Kolla. Men jag har ganska mycket respekt för lavin. Jag vill inte hamna i liksom så. Hur jävla starkt det var.
Ja. Ja, nej, men det är lavinen som är... Nej, men det är bara det, så att vi har koll på det. Så att det liksom inte bara... Alltså jag vet hur jag blir. Nej, vi får ta det lugnt. Ja, det är skitviktigt. Jag kommer ta det försiktigt. Ja. Ja, jag om du tar det försiktigt, då kommer vi också ta det försiktigt. Ja. Vi skickar kameramannen först hela tiden. Testa. Fan, fattar vilken ångest att ha den på sig. Liksom. Vi skickar kameran först. Fan, jag vet, han är liksom. Men grejen är det... Han är ingen som kan filma. Fan, han har ett minneskort. Åh, oh, jag ska gräva. Det är inte okej. Jag tog foton när vi skapat ut dörren. Oh my god. Alltså. Ner alla fyra. Ja, bredvid varandra typ. Fattar det en shot? Från skogen liksom. Verkligen. Vi ska köra en sån GoPro Fusion shot när vi alla fyra åker liksom. Ja, det kommer vara så jävla coolt. Powder party. Extreme powder party. Ja, kommer jag kommer bara få stå bredvid och bara kolla på en skärm. Nej, vi ska åka då också. Kommer man kommer höra på filmen när jag redigerar. Jag vill också vara med. Nu står vi här i snökasset och det är helt galet. Alltså kolla. Det är liksom... Det är mycket. Det kommer nytt hela tiden. De har säkert plogat den här vägen för typ en timme sen. Alltså det här är helt stört. Tänk, alltså folk, tänk Yvonne alltså. Det kommer vara hit. Ja. Det kommer fan vara hit. Snapchat. Update. Precis med folket som är här och de säger att vägen är stängd tills över hela natten. Oh. Så vi ska bara fram och prata med polisen och se om... Tänk, vi kommer inte komma fram idag. Vi gör inget grabbar. Vi ska kolla med det polisen. Det blir hotellrum nu. Nej, men jag är inte på hotellrum. Då är allting löst ikväll! Är det Emil som står och snackar? Ja. Så Emil står och snackar med polisen just nu, får vi se vad de säger. Det kanske är så att det är... Han kanske säger att vi bor där liksom. Ja precis, vi kanske får komma igenom ändå. Vi hoppas det. Det är jättejobbigt vi annars. Vi han snacka själv, vi ska inte komma fram med en kamera. Nej. Vad tjena, vi vloggar här lite, vad är det som händer? Ja. Det är bussen. Men vadå, sa de att de inte trodde att de kunde öppna imorgon? Vi ser bussen. Alltså, den är på den här timelapsen, här kommer den här de jäkla bussen som jag sett tidigare en gång. Jag bara, ska jag sova i min bil eller vad ni ska göra? Han bara, no, it's too cold. You can sleep with me. Come in my bed. Men, my bed is warm. Turistbyrån i sällan ser fråga om hotell. Ja, var får man det? Någonting. Nej, vi får inte ett skit. Vi måste betala för det. Hur ska man kunna bevisa detta på försäkringsbolag? Ja. Det är mitt än, så vi får dra in en sån här käka i alla fall. Okej, vart är det här stället? Men alltså nu kör ju polisen hit. Kan jag inte bara köra om honom och så sätter vi igång vårt transceivers i bilen typ? Här är bara en polisbil. Vad tror du jag får böter om jag kör in liksom? Jag tror lite... inte... Visst är det jättekonstigt? Varför snäpar jag? Fan, vi blir tagna! Fortkörning! Sivas i bilen om vi kör, helt ärligt. Nej, för att man lever rätt skyddad i bilen. Då är ju ganska mycket syre här inne ändå. Ja, men det går nog rätt så. De här flyker direkt. Han sa att vi får det nu för att det är varmare snö här. Som kommer nu på den andra snön, typ. Men lavinfaran kommer ändå inte ändras. Alltså, de kommer inte göra en ny prognos nu under natten. Bara, åh! Jag kommer inte ihåg hur det ser ut. Okej, här har vi. Men kan man bara spränga och så får vi köra? Ja, så kolla vad det snöar. Anton ringer försäkringsbolaget just nu. Och de har frågat efter filmmaterial och så. Man ska kolla på Skatt Sweden. Se det, kan du inte se det? Nej, glöm inte att prenumerera på kanalen. Gilla. Fixa rum istället. Oh, jävla, här kör vi, backar vi och grejer. Fan, det alltså, är det kaosigt jag kör till detta alltså. Fan, nej, vi kör bara delar. Ta bilder så. Vi fick inte köra hem fast jag sa att vi har lavin spade och grejer i bilen. Jättebra. Lite besviken alltså. Ja. Vi sitter alltså fast i Salamsea. Vi kommer inte vi kommer inte till Salbach för att vägen är stängd. Så därför sitter vi fast här nu i Salamsea. Vi käkar en pizza och söker nu hotellnätter. Så att, och det kostar skjortan. Det kostar skjortan. Jag har hittat ett hotell. Det är inte vilken skjorta som helst. Den här skjortan, vad är det för skjorta? Den kostar 3200. Gucci, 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 Gucci,
är det okej, 3200? Ja. Jo, men det får vi väl ta. Vi har inget annat råd. Nej, då tar vi det. Ja, så nu äter vi pizza. Vi hittade ett hotell. Så skönt. Jofa. Så länge de har en säng är jag nöjd. Jag känner också så. Jag blir så jäkla trött nu. Vad är klockan? Men gud, vad är det här? Var? Det är världens äventyr det här alltså. Det är bara med det här, nu ska du festa. Det är bara 50 plus. Men det är bara 50, men det är några som är lite yngre där borta. Nej, det är det inte. Det är bara 50 plus där. Jag har inga grejer heller, alla mina grejer i lägenheten. Jag har min telefon och bilnyck. Ingen laddare, men det fixar vi. Ja, det är schysst. Vi klarar det, Emil! Alltså, jag är sugen på att sova. Rummet! Jag gick in i någon annans rum, jag trodde så här 119. Jag bara öppnade dörren, så bara fullt med grejer. Hallå, nu avslutar vår nya filmare, Olle! Olle! Wow! Alltså, vi är så sjukt trötta, vilket äventyr. Alltså, ja, wow. Verkligen. Och, alltså, wow! Alltså, wow! Ja, men vi har ju tänkt att vi skulle komma från ett Salvach, men nu har vi snurrat runt på en jävla massa pizzerier och... Ja, men det har varit en händelserik dag verkligen. Ja, men vägen är fortfarande stängd och vi säger hej då nu. Olle har gjort ett bra jobb. Vad tycker ni om våran filmare Olle? Ja, men oavsett vad ni tycker så tycker jag att ni kan ge en tumme upp för den här filmen. Och prenumerera på kanalen. Och tryck på klockan så ni inte missar nästa video. För det här kommer bli helt kommer flera. Det har ju blivit, det har kommit hur mycket snö som helst. Så det kommer bli galet där. Alltså det är helt stört. Nu blir jag taggad igen. Ja, men vi ses i nästa film för då kommer skidåkningen. Förhoppningsvis om vi kommer upp. Ha det bra. Ja. Hej då. Hej då.